Hej och välkommen till den här presentationen som heter Varför historia? Och den här frågan kan förstås på olika sätt, men det jag menar med den här frågan är varför ska man läsa historia? Och det kan finnas massor av olika svar på det. Vissa svar kommer jag inte att ta upp här. Det kan till exempel vara så att man måste läsa en historiekurs för att det ska ingå i gymnasiebetyg eller något sådant. Och det är ett fullt rimligt skäl till varför man måste läsa historia. Det kan också vara så att man tycker historia är spännande och intressant och så. Och det är ju ett väldigt bra skäl till att läsa historia. Men det liksom perspektiv jag tänker ta på den här frågan, det skulle också kunna uttryckas: vad är bra med att läsa historia? Är liksom historiska kunskaper användbara för något? Och det är det som är min vinkel på det här med varför ska man läsa historia i den här presentationen. Här kommer några olika svar på varför det kan vara en bra grej att intressera sig för historien. Och det här är inte det är jag som har kommit på de här, utan det finns ganska mycket historieteoretisk litteratur som tagit upp och funderat över den här frågan. Men här försöker jag sammanfatta några centrala svar då. Ett svar på det kan vara att historia hjälper oss att förstå nutiden. Ett annat svar kan vara att historiska kunskaper hjälper oss att reflektera över framtiden. Historia kanske kan hjälpa oss att förstå andra människor. Vi kanske också kan, med hjälp av historiska kunskaper, kan förstå hur historia används i samhället idag. Ibland så lyfter man fram att historia är särskilt bra på att träna kritiskt tänkande. Det kanske det är, det kan vi fundera över. Historia kan också användas för att bygga eller utforska identiteter. Och ja, det kanske kan vara både bra och dåligt det. Men det kan ändå vara någonting som har med historia att göra. Sen tänker jag också att det är bra att lyfta fram upptäckarglädje, som inte minst många historieforskare lyfter fram, att det finns faktiskt något väldigt spännande i att upptäcka historia. Jag ska försöka gå in lite närmare på de här, vad de här olika svaren skulle kunna betyda. Så jag ska ta dem i ordning. Börjar med det här, att förstå nutiden. Här citerar jag en svensk historieprofessor, Claes Åmark, som skriver som så här i en bok som han har skrivit. Historiska kunskaper behövs för att vi ska förstå varför den värld vi lever i ser ut som den gör. Alltså, ja, hur kan man tolka det här citatet? Alltså, den värld vi lever i just nu, den ser ut på ett visst sätt. Vissa har mer makt än andra och mer resurser än andra och så. Våra samhällen är organiserade på vissa sätt och inte på andra. Och vill vi förstå varför världen ser ut på det sätt den faktiskt gör, då är ett sätt att komma åt det är att studera, ja, men hur blev det på det här sättet? Och då behöver vi gå tillbaks i tiden och se hur var det tidigare? Vad var det som hände som gjorde att det blev som det blev nu? Här har ju då historia är ett sätt att förklara varför det ser ut som det gör idag och därmed förstå nutiden. Jag tänkte också lyfta fram att gör man på det här sättet och börjar fundera på det sätt som Åmark är inne på, då finns ju också möjligheten att man kan se
andra möjligheter och alternativa utvecklingar. Att vår värld ser ut som den gör idag, det kanske inte är självklart. Det hade kanske kunnat gå annorlunda. Så att världen idag hade sett ut på ett annorlunda sätt. Och om det är möjligt, då kanske också är möjligt att det vi gör idag kan påverka framtiden, hur världen kommer att se ut i framtiden. Det här tänker jag kan vara ett väldigt kraftfullt sätt att tänka, att se att det faktiskt finns möjligheter. Sånt som människor har gjort i det förflutna har påverkat hur vår värld ser ut idag. Och det innebär att sånt vi gör idag kommer att påverka hur världen ser ut för människor imorgon. Och här anar man ju hur det här kan liksom hänga ihop då med nästa steg. Det här med att reflektera över framtiden. Här finns det ju... Det här är en sån här att koppla in framtiden till historia. Många akademiska historiker kan lätt bli lite darriga och försiktiga när man börjar prata om att liksom på något sätt använda historien för att kunna säga något om framtiden. Många akademiska historiker passar sig för det. Och det är ju naturligtvis för att det är så pass osäkert. Men det är värt att fundera över. Man kan ju ta den här skämtbilden då om de stackars eleverna i skolan där liksom, ja, historien upprepar sig själv, vilket kan förklara varför historia är så tråkigt. Kanske inte världens mest positiva tolkning av historieämnet, men ändå att just den här tanken om att saker och ting återkommer. Och ett sätt att reflektera över framtiden, det är just det här med, kan man lära sig något av historien? Alltså, går det att se bra exempel, och för den delen naturligtvis dåliga exempel, som på något sätt kan fungera som förebilder eller för den delen varnande exempel för hur man ska kunna hantera olika problem i nutiden? Det kan man fundera ganska mycket över, och i så fall, vad skulle det kunna vara som man kan lära av historien för att tillämpa inför framtiden? Och här finns det ju flera olika liksom synpunkter på det här. Den tyska historiefilosofen Hegel sa på ett berömt avsnitt i en av sina texter att det enda vi kan lära av historien är att vi inte lär oss något av historien, vilket är en, ja, återigen ganska pessimistisk bild av det hela. Jag håller inte med Hegel om detta, för ja, gjorde jag det skulle jag nog inte hålla på med historieundervisning, om man säger så. Men det är naturligtvis svårt det här att urskilja vad är det egentligen man kan lära av historien, och hur skulle man kunna använda det. En fråga som hänger ihop med det här, det är just om historiska skeenden är unika eller om det finns återkommande mönster. Och här är faktiskt historia inte den enda vetenskapen som sysslar med att fundera över, finns det mönster som återkommer? Det här påminner ju om en del andra vetenskaper, som till exempel meteorologi, där man försöker på något sätt få koll på väderförändringar och så. Det jag tror är viktigt att komma ihåg är att om man kan dra några slutsatser om hur det kan komma att bli i framtiden, så är det prognoser snarare än spådomar. Det är väl det här som gör att många akademiska historiker passar sig för att säga någonting om framtiden. Att det lätt uppfattas som någon slags precis spådom. Det kommer att bli exakt så här. Det är så komplext och så många olika faktorer inblandade, så när folk försöker göra sådana precisa spådomar så brukar de ganska ofta ha fel.
Men däremot så kan man kanske se vad som är sannolika framtida utvecklingar. Och det är ju en lite annan sak än att komma med exakta spådomar. Så där kanske ändå historia kan vara användbart. Här kommer vi in på ett annat område då, att förstå andra människor. Det är ju liksom, det är rätt speciellt att läsa historia. Man går in i andra tider, stöter på väldigt främmande människor som beter sig på sätt som kanske ofta kan verka konstiga och dumma. Och här tror jag att det är bra att komma ihåg, det här är författaren L.P. Hartley som formulerade det här. The past is a foreign country. They do things differently there. Alltså det förflutna är ett främmande land. Och människorna där, de gör saker på ett annat sätt. Det här tycker jag är ett intressant sätt att fundera över historia. Som en slags resa till ett annat land där människor beter sig väldigt annorlunda än vad man själv är van vid. Det här är ju någonting som är väldigt viktigt för historiker som försöker förstå förflutna människors agerande utifrån deras egna förutsättningar. Det kan ju vara ganska lätt att titta på vad människor gjorde förr och kanske tycka att oj, vad dumma och konstiga de är. Och det kanske också är ganska lätt att åka till ett annat land och reagera på att människor beter sig på sätt man inte själv är bekant med och tycka att de är jättekonstiga. Men om man just försöker använda det här historiska sättet att förstå, ja men utifrån vilka förutsättningar gör de på det här sättet? Det kanske inte är så dumt att bete sig så som de gjorde eller gör, utan har man de kunskaper och de erfarenheter de har, då kanske det är ganska rimligt. Och det sättet att försöka förstå historia, det kan ju möjligen kanske leda till en bättre förståelse för andra människor överhuvudtaget. En insikt i att alla tänker inte som jag och har inte de upplevelser och erfarenheter jag har, utan har väldigt annorlunda erfarenheter och referensramar. Och det här kan ju också leda till att man kanske också kan börja reflektera över vilka konstigheter vi själva gör som framtidens människor kommer se som märkliga och obegripliga och tycka att gud vad dumma de var i början av 2000-talet som gjorde de här sakerna. Kanske till och med går att se i den egna samtiden. Den här har väl nu några år på nacken, men jag lyfter den ändå som förhållandevis modern. Det här är en bananreklam från 2012. Som då trycker på det här mottot att bakom varje framgångsrik banan står ytterligare 7. Och så står det att endast var åttonde banan är god nog att bli en banan av det här märket. Och man kan ju, man kan nog reagera ganska olika på den här reklamen. Det som företaget och reklamfirman var ute efter var nog att visa att titta vilken fin kvalitet vi har på våra bananer. Den är så himla fin så vi måste liksom kassera 7 bananer som inte når upp till våra höga kvalitetskrav. Så ja, det kan man ju förstå. Samtidigt så blir det ju, utifrån ett annat perspektiv om man då tänker på slöseri med resurser, vad vi gör med allt det vi producerar i vårt moderna samhälle, så ja, det här företaget säger ju då att de slänger 7 av 8 bananer som inte är användbara för dem. Och då kan man ju börja fundera på det här med miljöförstöring och resursslöseri och sådant. Och då kanske den här framstår som inte jättesmart och ganska märklig och obegriplig ur ett sådant perspektiv. Historia används också. Man kan ju lätt se historia som någonting som är liksom gammalt och förflutet och lite mossigt sådär kanske. Men
En viktig sak att ha med sig är att historia, det används hela tiden i vårt samhälle och vår kultur på väldigt olika sätt. Vi människor är rätt bra på att plocka upp olika historiska referenser och sätta in dem i nya sammanhang. Och de här bilderna här ska ju visa det, några ganska olika användningar av historia. Där det vänstra fotot här visar ju då fotbollssupportrar med, där en av killarna här har en vikingahjälm på sig. Eller i alla fall vad som har blivit den populära bilden av en vikingahjälm med sån här horn som de riktiga vikingarna, historiska vikingarna, knappast hade. Men i alla fall, det är ju en väldigt tydlig symbol som har en historisk koppling till just vikingarna. Och bär upp kanske en massa olika signaler om en manlighet och att kunna slåss och vara modig eller något sånt, vad det nu skulle kunna vara. En helt annan typ av historieanvändning, det är den här affischen på höger sida här som är från Världskulturmuseerna och en utställning som de hade om Kinas, en period i Kinas tid, och då har de valt att göra en väldigt tydlig tolkning av den här perioden i Kinas historia och skriver: se själv vad invandring, olika religioner och mångkultur kan leda till. En guldålder. Så här har de lyft ut en viss period ur Kinas historia för som kan användas för att visa att det är givande och bra med invandring, mångfald av religioner och en mångfald av kulturer. Och så. Och även detta är ju då en väldigt tydlig användning av historia för att sända ett budskap i nutiden. Och det här är sånt som liksom, ja, man brukar sortera in under begreppet historiebruk. För att, ja, hur man använder historia för att till exempel underhålla, ifrågasätta, propagera, belysa, inkludera och exkludera människor. Sen kommer vi till det här med kritiskt tänkande. Som man då ibland lyfter fram att historia är särskilt bra på att träna kritiskt tänkande. Och det kanske det är. Vi har återigen den här professorn Claes Åmark. Han säger så här: att i de historiska studierna lär man sig hur man genomför undersökningar och hur man tänker kritiskt om fakta, berättelser och bilder av världen. Ja, absolut. Frågan är om det här är unikt för historia. Gäller inte det egentligen för all typ av vetenskaplig kunskap att man ska tänka kritiskt om fakta, berättelser och bilder av världen? Så frågan är om historia sticker ut på den här punkten. Det man skulle möjligen kunna säga till historieämnets liksom fördel just vad gäller kritiskt tänkande, det är väl det här att i historia har vi det här problemet att vi är egentligen intresserade av det förflutna, allt som har hänt. Men det förflutna, det är borta. Det finns inte kvar. Så det förflutna, det som vi egentligen är intresserade av, det går inte att undersöka direkt. Det vi har kvar, det är källor, olika rester från det förflutna. Och det är de vi måste gå till för att försöka få reda på någonting om det förflutna. Och de här källorna, de måste tolkas på olika sätt. De händelseförlopp vi rekonstruerar måste också tolkas för att bli begripliga. Och det är väl kanske det här, just den här osäkerheten att det vi egentligen är intresserade av, det är borta. Och så har vi olika rester av det för att försöka få ihop någon slags fungerande bild av vad det var som hände. Det skapar en särskild osäkerhet i historieämnet som kanske gör att man
Tränar man sig i historiskt tänkande så blir man lite extra kritisk. Det kanske är ett argument för historia. För på grund av det här problemet med att det förflutna faktiskt är borta, så har historieämnet ett särskilt fokus på vad är egentligen möjligt att säga om det förflutna. Och vad går inte att säga utifrån de källor som vi har. Sen har vi det här med identiteter. Identitet är ju ett ganska knepigt begrepp, men det handlar om en självupplevelse. Vem är jag som människa? Och identiteter finns ju av väldigt många olika typer. Det blir omöjligt för mig att säga någonting om alla här, men jag ska nämna några som kanske har särskild relevans just i historia. Det är till exempel religiösa identiteter. Man kan identifiera sig utifrån religion som kristen eller muslim eller buddhist eller vad det nu kan vara. Men det finns ju också nationella identiteter. Att man identifierar sig med ett visst folk. Och så finns det ju också könsidentiteter, att man identifierar sig eller inte identifierar sig med ett visst kön. Och alla de här olika typerna av identiteter, det finns många fler, de kan liksom byggas ut och ges sammanhang med hjälp av historia. Det här kanske är tydligast när man kopplar det till nationalitet, alltså vilket folk man hör till. Att historia kan vara väldigt, väldigt viktigt för olika folk. För att man ska känna att jo, men så här är jag är svensk utifrån historien. Eller för den delen, jag är kurd utifrån historien eller vad det nu kan vara. Ofta används historia för att liksom skapa gemenskap och sammanhang för olika grupper. Det vill säga man bygger identiteter med hjälp av historia. Och det här kan man ju ana att det här är ett, ska vi säga, tveeggat svärd. Det går ju både att liksom sammanföra människor genom att peka på gemensamma punkter i historien och liksom bygga en gemensam historia. Men det går också att skilja människor åt genom att säga att nej, men ni har inte samma historia som vi, ni är annorlunda. Så det här kan vara både bra och dåligt beroende på hur man ser det. Men jag tror att det är bra att vara medveten om att historia kan användas både för att visa sånt som sammanför människor och sånt som skiljer människor åt. Och man kan ju fundera på det också i historiska framställningar. Bygger de på att visa ett visst folks eller en viss grupps historia? Eller bygger det på att försöka visa sånt som är gemensamma, universella, mänskliga frågor och problem eller sådant? Slutligen det här med upptäckarglädje. Jag vill ändå lyfta fram det som att det finns något spännande med att studera historia och upptäcka mer om det förflutna. Upptäcka hur komplexa saker och ting är. Sånt som man lärt sig på en viss nivå i historia kan man ju upptäcka när man fördjupar sig att det där stämmer inte riktigt. Det byggde faktiskt på en viss tolkning, på ett visst perspektiv som absolut kan vara motiverat, men det är inte det enda perspektivet. På så sätt så kan liksom historia och historiska studier inrymma väldigt mycket av världens komplexitet. Och det finns något spännande i att upptäcka nya nyanser och detaljer som lite grann förändrar bilden av det förflutna som man har. Och för den delen nya perspektiv, att upptäcka att någon annan har tolkat en viss historisk händelse eller person på ett helt annat sätt än vad jag gjorde. Där i finns det ju faktiskt någonting spännande, en upptäckarglädje. Ska avsluta den här presentationen. Det här är ett försök att ge några olika svar på varför historia.
Och ja, slänger ut en liten fråga som du själv kan fundera över. Vad är ditt eget svar på varför man ska studera historia? Köper du något eller några av de här förslagen och tycker att jo, men det är vettiga svar? Eller har du någon annan tanke om varför historia bör studeras? Tack för att du har lyssnat.